Magnus, en fantastisk helg för dig. 19 hästar tror jag du har ut. Hur är känslan? Ja, det är mycket bra känsla och den är kul till alla hästekarna och den också när det är sådana stora klassiska lopp till uppförarna också och den självklart till alla som jobbar i stallet. Det är en otroligt fin helg. Ja. Och förra året så var det ju magnifikt och William är ju med i dagen, men nu handlar det om Europaderbyt. Hur har han tagit det efter den här senaste galoppen på Jägersro? Ja, det är ingen. Han hoppade i starten sen i loppet var kört. Det är ingen konstighet så. Sen han har tränat som planerat. Ingen konstighet så. Att han sen är fin tycker jag. Och den, han kommer gå som sista. Det är ingen ändring. Mm. Vad har han gjort för någonting efter senaste starten? Han har tränat vanlig träning hemma. Mm. Idag också har du ju fler hästar på start. Vad säger du om stallformen? Du måste vara väldigt nöjd. Ja, det är helt okej. Jag hoppas jag håller i sig. Men i alla fall jag är nöjd hur de har tränat i veckan. Och det är självklart det är spännande och varje lopp är spännande när man tävlar på toppen. Mm. Imorgon då, fantastiskt med 4 hästar i finalen i kriteriet. Vad säger du om det? Ja, det är självklart. Man har lyckats i jobbet hålla. Både jag och hela personalen och allt. Kan du stanna upp ibland och känna dig stolt över dig själv eller är det bara jobb och jobb och jobb? Ja, det är bara jobb. Man inte, hinner inte ens njuta så, men det är självklart det är roligt och att man får kvala in sådana lopp som man siktar på. Den. Att då man har gjort allt rätt och man kan kvala in så många hästar till alla. Det är 2 000-3 000 treåringar i Sverige per år och den, om vi har 4 där i nästa kullen, det är jättebra. Vad tycker du om chanserna på dina hästar i kriteriet? Ja, mycket väldigt fina hästar vi har också. Men de andra också. Det är väldigt fin kull i Sverige i år. Att man ser att det är otroligt bra uppföring i Sverige. Och den väldigt fina hästar som är den, och fina stammar också. Att det är den, och de är starka och fina hästar nästan alla i loppen. Att man behöver lite styrka också, sådana kriterier 2-6 distans och det, inte bara sådana. I derbyt var det ju många av de bättre hästarna som gjorde bort sig i försöket. Nu till kriteriet känns det som det verkligen är de bästa som gör upp, va? Ja, jag tycker det är självklart. Det är vissa treåringar lite sena eller haft lite bekymmer som kommer kanske lite efter kriteriet och nästa år. Mm. Det alltid kommer vissa som utvecklar lite senare. Vi har också några sådana som är det. Att det är inte, alla är inte bästa, inte med idag, tycker jag. I äldre eliten, vissa börjar lite senare. Så exempel, vissa börjar starta som 4-åring. Mm. Exempel, vi börjar starta Hatsikore Velu som 4-åring. Han vann derbyt och riktigt bra häst idag. Och den, att det är sådana hästar så blir den kommande elithästar. Mm. Ox då, hur ser du på det? Också två väldigt fina hästar och den är inte med i bästa lägena nu i förhand i alla fall, men det är väldigt fina hästar båda två under utveckling. Där är Global Vintage, tycker jag är riktigt bra häst och den lite knepig läge, men det hoppas det löser sig, men den hästen är bra. Ja, för ett år sedan så var det ju klang och jubelföreställning här med William. Hur mycket tänker du tillbaka på den dagen? Nej, man tänker inte. Självklart man glömmer aldrig sådana dagar med det. Det har god minne på den och man får ta den lite energi där till idag och till helgen. Mm. Hur har du själv värmt upp inför den här helgen då? Ja, det är självklart. Det är mycket att göra och det är mycket att tänka på den. Nu har väl också auktioner här med trav 4 dagar, Solvalla söt hela veckan. Och har du hittat några bra objekt? Man vet aldrig det. Men det är kriteriet om 2 år igen. Mm. Ja, men du som har varit med så länge då, känner du lite nerven då? Är du nervös inför helgen? Nej, inte nu i alla fall. Jag är så nöjd hur hästarna känner och hur de har tränat på veckan. För det, man kan inte göra mer. Varför? Nu man bara får njuta på den, göra den sista förberedelsen, värma och fixa de balanserna och allt grejerna och sen kuskarna får ta den sista att hoppas. Du ser ut att vara på bra humör så här långt i alla fall. Ja, det är sant. Stort lycka till. Tack.